Välkomna till Lake St. Clair. Här utanför simmar väldigt mycket maskis. Vi är just nu i USA, Detroit, Michigan. Och det här, mina vänner, är just Lake St. Clair. Imorgon så ska vi åka ut och fiska lite maskis här på sjön. Och vi har tagit med oss lite grejer från Betesbyggarkiosken. Och det är bland annat världspremiär på att använda oss av våra fantastiska Clickweights. Vi ska bygga en dubbelbladig spinnare på 10 blad. Silikonkjolar, stora träkrokar och massa lullull. Häng med nu! Okej, mina vänner. För att göra den här fantastiska spinnaren så behöver ni silikonkjolar. Ni behöver 10 blad. Och vi har valt ett häxblad i guld och ett nickelplant sådant. Vi behöver 8 mm metallbeads, 6 mm fluorescerande plastbeads och 4 mm små beads. Vi ska använda oss av den stora modellen av våra Clickweights. De finns faktiskt i 3 olika storlekar. Och de är här. En lite mindre, en lite mellanstörre och en stor. Och så behöver vi ett tungt bly där bak. Vad vi även behöver är fjäderringar, grova sådana. Vi behöver 1,2 mm eller grov rostfri vajer. Vi behöver ett par stora träkrokar, 8/0 och en 6/0. Och vi behöver buntband och lite krympslang. Nu kör vi! Då börjar vi med att böja till vajern. Och eftersom vi är på resande fot nu så får det bli lite som det blir helt enkelt. Böj till den här. Så. Så knipsar vi av den här lilla rackaren. Så, jävlar vad den satt. Så böjer vi till den här lite rakt. Så, lite rakt där. Sen behöver vi då en stor träkrok, en fjäderring. Och idag använder vi oss av våra 10,5 mm fjäderringar. För vi vill ju fånga en riktigt stor mask och då behöver vi kralliga grejer. Där har vi den. Sen tar vi den här biten krympslang. För ner den så här. Då fäster vi fast den här rackaren. En grej som kan vara lite småviktigt och avgörande när man fiskar maski, det är att ha fasta krokar. Det vill säga att de rör inte på så mycket. För många av maskisarna får man i en så kallad figure eight. Och självklart är det så att den här spinnaren som vi gör här nu fungerar yppligt på gädda. Sen tar vi då blyet. Fäster den sådär. Sen då, i det här vattnet så gillar de ganska naturliga färger. Och de äter väldigt mycket walleyes här exempelvis. Och även smallmouth bass. Så vi ska göra ett mönster som kan vara lite så här smallmouth walleye-aktigt. Och då behöver vi våra silikonkjolar i pearlvit. Då tar vi en pearlvit sådan. Sen behöver vi en brun med lite guldfjäll i. Så lägger vi den där, så. Och så behöver vi en svart. Sådär. Jag gör alltid så här med silikonkjolarna. För när de har legat lite grann, då kan de stelna till sig. Så jag drar alltid på dem så här. Och när du gör en sån här stor spinnare, då vill du ju ha så långa kjolblad som möjligt. Eller kjoltrådar kan man ju säga. Så, där har vi en. Och så den bruna här. Brunt med guld. Drar vi upp den. Så, och så den pearlvita. Genom att ni gör så här att ni flyttar silikonbandet lite grann uppåt, så gör det att själva trådarna blir längre. Så börjar vi med att ta en liten 8 mm pärla och fäster över. Så tar vi först den pearlvita silikonkjolen. Fäster vi på den. För vi ner den hela vägen ner så här. Och de här vill vi att de ska sitta dikt, de ska sitta fast. Så då tar vi ett buntband. Fäster runt det så här. Sticker i den. Och så drar vi fast den över den här silikonkjolshållaren, det vill säga gummi, eller ja, det är ju ingen gulliband utan det är en silikonbit. Dra åt den så mycket det bara går. Ibland är det bra att ha starka tänder. Klipper vi bort den här överflödiga lilla plastmeckapären. Och självklart så hoppas jag att ni återvinner dem. Så.
Då var kjol nummer 1 klar. Då tar vi och gör kjol nummer 2. Då tar vi en ny liten 8 mm stålpärla för på. Och vi tar en till 8 mm stålpärla för på. Så. Och då är det dags för att ta den bruna med lite guld på. Självklart, om ni verkligen vill så kan ni smacka på 2 sådana här utav varje sort. Det vill säga att ni får 6 stycken silikonkjolar på. Det kommer bli en jäkla volym. Men jag tycker det räcker gott och väl med 3. Så får ni på den. Samma procedur igen med buntbandet. Ni har sett så här kops och sådär, då brukar de ha buntband. När de tar fast tjuvingar och sånt. Men vi har jättesmå buntband här, så om vi skulle ta fast tjuvingar då skulle vi behöva massor med buntband. Eller så skulle det vara väldigt små tjuvingar. Ni vet, det kan ju vara, man vet ju aldrig vad det är för tjuvingar. Kanske, ja, så här låtsastjuvingar och sånt. Man vet inte. Men just nu använder vi buntbanden till att sätta fast silikonkjolar. Så, klipper vi av den här rackaren. Så, skön volym det blir på det här. Så, och så är det dags för det svarta, eller det är lite svart med lite silverglitter i. Så då börjar vi med att ta på 2 stycken pärlor till. 6 mm nickel, så. Och så på med den svartsilvriga silikonkjolen. Får vi ner den hela vägen ner. Det ser ut som en så här härlig sån här rysk ballerina som dansar runt här på stranden i Lake St. Clair och tänker maski hej, maski hej, maski hej. Jag bara drömmer om maskisarna. Det är så trevligt. Så, tar vi till buntband här och fäster på den här. Så, där satt den. Så, då var det klart. Så, nu tar vi en guld 8 mm metallpärla, 1 stycke sådant, rakt på där. Så fäster vi på en 6/0 träkrok som vi har 2 stycken 10,5 mm fjädring. Så, sen tar vi och får på 4 stycken guld 8 mm metallpärlor i olja. Sen tar vi en fluo orange clickweight som vi fäster med den höga delen uppåt. Det vill säga upp mot bladen. Sådär. Nu gjorde jag ju fel. Det ska ju bara vara 3 sådana här. Så. 3, inte 4. 3, 1, 2, 3. Det är 4 stycken totalt här. Jag räknade ju fel. Jag är lite snurrig hjärtläggad och sådär. Skitsamma. Vi tar den där och sen sätter vi på 2 stycken guld. 1, 2. Och sen avslutar vi det med att sätta en liten 4 mm pärla. Genom att sätta den lilla pärlan där så får du en mycket lättare spinnrörelse på eran klivis. Här har vi då den stora modellen av klivises. Sätter vi ett blad på klivisen. Sätter vi på en till klivis, spinnarbygel då på svenska. Och så tar vi nästa blad och sätter över så här. Så fäster vi på båda bladen på spinnarbygsöglarna. Så har vi dem så här. Och sen tar vi en 6 mm fluorescerande röd plastpärla högst upp. Så. Sen tar vi och böjer till den här så att vi får en härlig liten ögla. Som vi kan fästa våran huvudlina i. Så. Har jag inte med mig så mycket verktyg då, men vi ska se om vi kan hitta någonting som vi kan använda för att hålla emot där, för det gjorde ont i tassarna. Ibland får man liksom köra lite MacGyver-tricket när man är ute och reser. Nu tog jag helt sonika en sax här. Jag skulle rekommendera att ni kör 3 stycken loopar på översta. Så. Och när jag kör såna här stora spinnare, då låter jag alltid ena öglan vara riktat neråt. Det finns 2 orsaker av det. Den ena är att spinnaren får lite mera liv i sig. Den andra är att den tvinnar inte betet så mycket. Men det finns en sak som är fiffigt med just den här clickweighten.
det är att det blir en antispinn på den. Det vill säga samma sak som jag presenterade med öglan genom att ha den neråtgående eller uppåtgående, inte centrerad. Det gör att linan inte tvinnar sig utav rotationen från bladen som många andra spinnare gör. För du vet, de här stora 10-bladspinnarna om man fiskar maski, du vävar satiken så fort, satiken så mycket och gör många kast. Vilket gör att normalt, om du inte gör det så spinnar sig ofta linan, det vill säga den tvinnar sig. Clickweighten här, den minimerar det. Den andra saken som clickweighten gör, det är att när de här bladen spinner i vattnet, då slår de emot den här, vilket skapar ett klickande ljud i vattnet. Klickety, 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 klick. Och speciellt när man slow-rollar betet, vilket man oftast gör när du fiskar maski med 10 blad. Det vill säga man kastar ut betet, fiskar in det precis så att spinnarna börjar ta fart. Då slår de emot hela tiden. Sen när betet är ungefär 15 meter från båten, då spinner du hem det så fort du kan och går in i figure eighten. In, ner, upp. Och så kommer den där drömmasken och bara kliver på. Eller eran supergädda. Det var allt mina vänner från stranden i Lake St. Clair. Och här står vi med en fantastisk walleye / smallmouth clicking weight 10-bladspinnare som vi förhoppningsvis kommer fånga en fin maske på. Cerveza!